Välkomna allihopa till fjärde rundan av Eklunds odlingar. Jag är ganska besviken på den här odlingssommaren. Vi har fått fram de första röda tomaterna i alla fall. Väldigt sent i augusti tycker jag inte att de ska ploppa fram. Jag tänkte att jag ska röja ut balkongen. Då tänkte jag att jag gör ett sista klipp om tomaterna. Och jag börjar tröttna på de här. Tar väl in några och lägger dem i fönster som man kan göra. Så kanske de mognar där om det kommer något solljus. Men jag tycker ändå att det här har varit ett roligt projekt. Jag har lärt mig en del grejer. Jag kommer ta frön från de mesta sakerna här. Sår om. Jag ska försöka, jag har aldrig provat, men jag ska lägga dem i papperspåsar och försöka torka fröna och så använder dem i vår igen. Då ska vi se. Här har vi alltså den upp- och nedvända. Den har ju lite grejer här var. Den har en sån här lite rolig, men här, så här ser det. Sen har vi de här gula pärontomaterna. Inte mycket gult, ni ser bara hur det börjar brassa ner. Här ser ni auberginen, spår efter den. Det ser ut som att det är för jävligt, men här sitter den, auberginen. Ser väldigt bra ut tycker jag. Den fina chilipepparn, knallgul nu, väldigt fin, den där kommer smaka fint då, den ska bli sådär. Sen har vi här den växer som de vill, vet. Här har vi en fin, här har vi en finare, men ni ser hur fan växten ser ut, förklara för mig, varför ser det ut så här? Den är ju helt jävla körd, kolla, det är bara massa skit, den är helt sjukt. Här har vi luktörten, växte på bra, här är en sav halva där ser ni, och här har vi ett gäng med röda fina tomater som jag tänkte jag ska mixa och göra Bloody Mary på. Och här är de cocktailtomaterna jag köpte på blomsterhandeln eller vad det heter. Tar sig väldigt dåligt också. Det var det. Nu är det slut på den gröna tiden. Som sagt, jag tackar alla för en trevlig säsong och jag kommer att återkomma med nya smådningsprojekt. Hej då! Med hälsningar från iBlog i Epi.